Jag häller upp lite Ramlösa till dig. Första gången. Helt premiär. Ja, välkomna till Folk och Försvars första webbinarium. Vi planerar att arrangera en hel serie med webbinarier och alla kommer gå under rubriken Samtal med. Och vi har här lagt särskild vikt vid upplägg och teknik för att det ska passa den digitala besökaren. Vår ambition är att erbjuda ett informellt samtal med personer som är intressanta ur ett svenskt försvars- och säkerhetspolitiskt perspektiv. Och vi har på förhand öppnat upp för frågor från er som följer detta via nätet. Och ett antal av de här frågeställningarna ska vi givetvis täcka in under det här samtalet. Det här webbinariet genomför vi tillsammans med Försvarshögskolans studentkår. Vi befinner oss i ett litet anrikt rum på Försvarshögskolan och här inne finns även ett antal studenter från kåren. Ni är välkomna att också bidra med frågor givetvis mot slutet av den här halvtimmen som vi har till förfogande. En synnerligen relevant person för svensk försvarspolitik är givetvis vår försvarsminister som gästar oss under det här webbinariet. Karin Enström, varmt välkommen hit. Tack så mycket. Du har ju officersbakgrund inom Försvarsmakten och nu är du försvarsminister. Hur har den här resan varit? Ja, från officer till minister. Det är så att jag har väl under lång tid haft ett ben i politiken och ett ben i Försvarsmakten. Jag trivdes väldigt bra i Försvarsmakten. Det var inte så att jag lämnade Försvarsmakten för, utan snarare var det så att politiken var ännu mer intressant. Det var ingenting jag ville bort ifrån, utan jag tycker att jag har hittat den perfekta kombinationen av att få jobba med försvars- och säkerhetspolitiska frågor. Det har jag gjort sedan 98 i riksdagen, både i utrikesutskottet och försvarsutskottet. Och också haft förmånen att få leda en försvarsberedning och sen drygt två år få ha posten som ska säga, främsta politiska företrädare för det här politikområdet. Det är ju en förmån för att säga att syssla med det som man är mest intresserad av och få betalt för det. Mm. Det är ju fantastiskt. Är det en stor fördel att ha den bakgrunden som du har? Jag tror att det är en fördel i så mått att man känner till miljön och känner till språket. Men jag tror inte att det är något som ett villkor för att göra det här jobbet bra. Det underlättar. Men sen är det klart, sen gäller det att ta sig från sin egen nivå. Så kommer att jag har inte arbetat på högkvarteret eller som högre chef, utan det var ju på plutonskompani och bataljonsnivå som jag jobbade. Så måste man ju lyfta sig och försöka få helhetsperspektivet. Så det är en utmaning i sig. Det är inte så att pressen blir större om man har den bakgrunden och träffar många personer från Försvarsmakten också. Att man sätter större press helt enkelt på dig som försvarsminister att det inte ska sänkas några anslag och så. Där tror jag, eftersom jag har suttit, det låter väldigt passivt. Jag har varit riksdagsledamot i många år och då får man naturligtvis lära sig att rollen som politiker är ju inte i första hand att vara företrädare för ett sakområde, utan man ska vara faktiskt folkets företrädare. Och sen är det naturligtvis bra att ha kunskaper om sitt politikområde. Men sen måste man kunna förlita sig på fackkunskaper inom ett område. Sen väger det här flera aspekter och sen väger det mot andra politikområden. Mm. Och den integriteten bör man ha oavsett, tycker jag, vilken yrkesbakgrund man har. Mm. Som minister, hur mycket kan man egentligen påverka, skulle du säga? Ja, i Sverige så har vi inte ministerstyre. Nej. Utan vi fattar beslut kollektivt i regeringen. Samtidigt är det klart att som minister så kan man ju både, man är chef för sitt departement så att man kan ju inom ramen för hur man bestämmer hur man lägger upp
arbetet där. Och sen naturligtvis genom vad man ägnar tid, vilka områden man ägnar tid. Och där kan man göra det på olika sätt. Jag tycker att det är viktigt att vara ute i verksamheterna och göra besök, lyssna på företrädare, lyssna på medarbetare. Och sen måste man naturligtvis ta till sig all skriftlig och alla föredragningar som man får också. Men att vara närvarande och sen försöka omsätta detta tillsammans med alla andra underlag för att driva våra frågor. Och sen får man ju ha respekt för att i Sverige har vi ju, som ofta är väldigt bra, vi har en tradition och ett arbetssätt som är gemensam beredning. Och det slår igenom både i hur vi jobbar i departementet, att även om man är på en enhet, på en avdelning, så måste man lyssna på vad de andra tycker, även om man tycker att ja, men det här är ju vårt huvudområde. Mm. Och samma sak gäller egentligen i regeringskansliet. Inget departement kan köra en egen fråga rakt igenom systemet utan att faktiskt ha lyssnat på de andra. Mm. Det gör ju att det blir en större hållbarhet, även om det ibland kanske tar lite tid och ibland får man vara beredd på kompromisser. Men då belyses ju å andra sidan alla aspekter av ett ärende. Mm. Så förhoppningsvis blir det mer hållbara beslut. Mm. Men det är mycket kompromisser. Det är det ju i politik överhuvudtaget. Mm. Kan man inte få stöd för sina förslag, då hjälper det inte att man tycker att man själv har väldigt rätt. Det gäller ju att få stöd för sina förslag på olika nivåer, vad den handlar om. Tänker, du har ett väldigt brett ansvarsområde då, från då samhällets krisberedskap till militärt försvar. Är det något i din stora portfölj som du tycker får för lite uppmärksamhet eller att det talas för lite om någon av de här delarna? Dels har jag varit tydlig med att när jag nämner mina tre prioriteringar som är att stärka samhällets robusthet och vår förmåga att hantera kriser, att genomföra försvarsreformen för att stärka vårt försvar och att förbereda för vårt nästa försvarspolitiska inriktningsbeslut, så nämner jag alltid samhällets robusthet först. Det är väldigt grundläggande också för vår försvarsförmåga. Men det hamnar lite lätt i skymundan när man pratar om säkerhetspolitik och kanske lite mer på en strategisk nivå. Och sen har jag också några myndigheter som är väldigt små men oerhört viktiga. Statens haverikommission till exempel, som har en oerhört viktig uppgift brett att vara på plats när olika typer av olyckor inträffar. De gör ju också ett uppföljande arbete där de själva kan gå in och granska system som kanske inte lagligen kräver att en haverikommission måste gå in. Mm. Så det är en stor bredd. Mm. Om man ser på de militära förmågorna då, vilka förmågor tycker du att Sverige alltid bör ha? Ja, vi ska ju ha en förmåga som gör att vi kan dels naturligtvis hävda vår territoriella integritet. Mm. Det är ju också enligt folkrätten, så för att kunna vara en suverän stat så måste vi kunna ha koll på vårt både land, sjö och luftterritorium. Mm. Så att jag ser den bredd vi har där, att vi kan verka på alla arenor, det vill säga mark, luft, sjö, ledningsarena som man har pekat ut, är ju väldigt viktiga. Mm. Sen så måste man komma ihåg att ja, det är militära förmågor, de är minst lika viktiga då. Sen har det ju tillkommit en mängd andra förmågor som vi också måste ha för att vårt samhälle ska kunna fungera. Mm. Informationssäkerhet till exempel. Men också andra typer av det här som har med ett, hur kan samhället klara påfrestningar oavsett vad de beror på. Mm. Och vad är det för nya förmågor som du ser där att vi måste anamma eller utveckla? Dels har vi haft under ganska lång tid en diskussion kring hur ser vår på informationsarenan. Och ibland kallar man det för cyber och ibland så kallar vi för informationssäkerhet eller IT. Där ser vi att den är så av så avgörande betydelse, så att den måste vi måste hänga med där och fortsätta utveckla vår kompetens. Vi ligger långt framme, men det är så många som är ansvariga och det är på så stor bredd, och hur samordnar man det på bästa möjliga sätt. Sen så tittar vi nu framåt och vi har fått ett bra underlag från Försvarsmakten i perspektivstudien. Hur ser de framtida konfliktmiljöerna ut? Och det vi kan se är att teknologiinnehållet, ja, teknikinnehållet kommer att fortsätta att öka. Det är väldigt kvalificerade system. Vi ser också en
ska säga, förskjutning mot att den som att man är längre bort ifrån själva stridsområdet. Vi har utvecklat av obemannade vapensystem. Vi har spaningssystem som inte heller är bemannade. Och vad ställer det för krav på oss? Vad behöver vi i sådana fall titta på? Och vi har ju pekat ut, alliansen har pekat ut behov av förstärkning på ett antal områden. Och den nyaste förmågan där är ju behovet av att kunna bekämpa mål på större avstånd än vad vi kan idag. Fjärrstridsmedel som man kan kalla det för. Det är ett exempel på en förmåga som vi inte har haft hittills, men jag tycker att vi bör överväga och ska titta på hur vi kan skaffa oss en sån. Och det tycker också hela alliansen. Mm. Vi ska plocka in några frågor som har kommit in från webben då. Och du vet att i helgen så var du i Afghanistan för avslutningsceremonin då för det svenska styrkebidraget till ISAF. Och en fråga som man kan knyta an till det som har kommit in, det är då, vilket internationellt område ser du som nytt fokusområde för Sverige efter att vi lämnar Afghanistan? Vilken eller vilka typer av insatser förväntas Försvarsmakten bidra med där? Mm. Jag får ju ofta den frågan när jag är ute på förbanden. Vart ska vi åka nästa gång? Var blir det nya Afghanistan? Då försöker jag beskriva att riktigt så kommer nog inte se ut. Dels har vi sett att Försvarsmakten är efterfrågad i kanske lite andra typer av uppdrag, andra typer av insatser än tidigare. Vi ser inte framför oss, och det har ju med att göra, det är inte bara vi i Sverige, utan vi är ju verkligen beroende av vad det är för typ av insatser som det internationella samfundet vill eller kommer att göra. Men vi har ju tydligt sett att Afrika är en kontinent som, även om det är mycket som går bra och utvecklas positivt i Afrika, så är det också ett väldigt konfliktfyllt område, inte minst Sahelregionen. Och där så har vi sett att Mali, inte minst där vi dels är närvarande nu med en träningsinsats i EUs regi, har vi pekat ut att där ser vi en möjlighet och kommer riksdagen att fatta beslut också om att Försvarsmakten ska bidra till den FN-insatsen. Vi gör ju också, eller Försvarsmakten bidrar till träningsinsats i Somalia. Det tycker jag också hänger ihop med det vi har gjort utanför Somalias kust. Och det behovet kvarstår. Problemet med sjöröveri är inte löst. Sen får vi vara följsamma. Det är inte ett egenvärde i sig. Vi bidrar till internationella insatser för att vi har ett ansvar som vi tar och delar med alla andra länder att bidra till internationell fred och stabilitet. Det ligger också i vårt intresse, för det bidrar till helt enkelt ett säkrare samhälle och en säkrare värld. Det kan dessutom bidra till Försvarsmaktens förmågeutveckling och förmågeutbyggnad när vi drar erfarenheter som vi sen kan omsätta i vårt eget system. Så det finns ett antal skäl till att bidra och delta i olika internationella insatser. Och så ska det vara då en kombination av någonting som är efterfrågat och någonting där vi har förmåga och möjlighet att avsätta förband eller enheter som kan göra de här insatserna. Mm. Finns ett egenvärde i sig att öka antalet i just FN-ledda insatser? Det viktigaste är ju att både att det finns ett behov och att det finns ett folkrättsligt mandat, såklart. Och det har vi varit tydliga med, att det är i första hand mandat från FNs säkerhetsråd. Mm. Sen har det, eftersom FN inte riktigt har tidigare i alla fall haft kapaciteten att kunna leda en insats som den i Afghanistan eller på Balkan för den delen, så blev det att NATO tog på sig ledningsuppgiften där. Mm. Jag ser framför, jag tycker det viktigaste är ju vad vi ska göra för uppgift och som ska utföras, inte vem som, alltså vilken färg det är på basken eller vem det är som står för ledningen. Men jag tycker att det är bra om vi kan öka våra bidrag till också FN-ledda insatser, för att vi behöver dels kunna det systemet. Vi behöver också visa att vi inte bara bidrar med pengar till FNs olika organisationer, utan vi är faktiskt beredda att ta, så att säga, ett mer fysiskt ansvar. Det är dessutom så att ett sådant land som Sverige kan, genom att bidra med vissa förmågor, höja effekten av en insats betydligt. Ofta så är det inte, den stora efterfrågan är inte på markförband eller infanteriförband, utan det kan man få några, ska vi säga, extra funktioner, så kan det höja effekten på hela insatsen. Så att snarare titta på, inte i antal
vad vi bidrar med utan vilka förmågor bidrar vi med. Och jag tycker det är bra nu att vi kan, och hoppas verkligen på, det tror jag vi får också, eller det är jag rätt säker på att vi får, ett godkännande från riksdagen. Och att vi kan göra den här insatsen i Mali. Vi var ju på väg redan förra året men fick tyvärr då sista stund nej av FN. Man kunde inte ta emot vårt bidrag och det var ju en besvikelse. Mm. Men hur många ser du framför dig att vi kommer att skicka till Mali? Ja, det förslag som ligger nu det är ju 250 personer. Mm. Och här är också intressant för det här kommer bidra till en underrättelseinsats som är ny för FN. Det har inte tidigare funnits inom ramen för någon FN-insats att man också vill ha bättre underrättelser, bättre information för att kunna lösa hela insatsens uppgift. Och där ska Sverige vara med och bidra. Mm. Det har givetvis kommit in frågor om Ryssland och en till exempel är på vilket sätt har din syn på Ryssland förändrats under den senaste tiden? Mm. Jag har varit väldigt tydlig med att det vi nu har sett det får stor påverkan på både Europas säkerhet och på vår säkerhet. Att vi måste verkligen dra konsekvenser också för vår egen försvars- och säkerhetspolitik. Vi har traditionellt så följer vi ju Rysslands utveckling av hur gör man med sina militära förmågor. Den stora reform som man gör i de väpnade styrkorna. Och det har vi sett de senaste åren att man har haft väldigt höga ambitioner och man har också genomfört moderniseringar. Man övar mer komplext. Så det har vi sett den ökande förmågan. Det vi nu har sett är ju en politisk intention att använda de här förmågorna som är då en avgörande förändring i att man är uppenbarligen beredd att med våld ändra Europas gränser. Det är väldigt allvarligt. Så att förmågan hade vi sett, men viljan att använda den här förmågan, den hade vi inte riktigt sett. Mm. Och bemötandet eller responsen på detta då? Hur har den varit tycker du, ur ett EU-perspektiv? Ja, det handlar om hur ska vi se på detta? Det är ju tre delar. Det första handlar ju om hur markerar vi då mot Ryssland att det här är oacceptabelt? Hur får vi dem att sluta med detta? Och då är det naturligtvis ett gemensamt agerande från EU-sida och från FN-sida är det som ger effekt. Den andra delen handlar om hur vi stöttar Ukraina och den tredje delen handlar om vilka erfarenheter vi drar för egen del. Men sammantaget så har vi det känslan att det kom överraskande för i princip alla länder. EU har ju nu lyckats samla sig kring restriktiva åtgärder, kring olika typer av sanktioner. Och här är det viktigt att vi verkligen talar med en röst från EUs sida, för det är det som kan ge effekt. Sen så är det klart, finns det säkert olika uppfattningar om vilken typ av sanktioner och vad är det som egentligen ger effekt. Och sen vet vi också att olika länder i EU har olika förutsättningar. De har olika relationer, olika stort handelsberoende, olika stort energiberoende. Och det är klart att det kanske är lättare för oss i Sverige som inte då har det här energiberoendet att vara väldigt bestämda. Men jag är helt övertygad om att vi måste göra det här samlat. Mm. Och sen kan vi naturligtvis, har vi också från svensk sida då suspenderat allt försvarssamarbete med Ryssland. Så vi gör det vi kan göra i dagsläget? Är det din... Du säger vi, om du menar Sverige. Eller Sverige, ja. Jag tycker att vi har varit väldigt tydliga rakt igenom. Men det måste vara genom samarbete och genom att tala och markera tillsammans som man får effekt. Ett splittrat EU, ett svagt EU är inte rätt svar på den här typen av beteende och där vi också ser en extremt hårt propagandakrig och informationsoperationer att försöka underblåsa olika typer av strömningar som har genomförts mycket aktivt ifrån rysk sida. En annan fråga då på ett helt annat ämne. Hur ser försvarsministern på Försvarsmaktens personalförsörjning? Mm. En av de absolut viktigaste delarna för att få försvarsreformen att fungera. Mm. Det är en enorm förändring som nu ju genomförs i Försvarsmakten. Och det måste man ha respekt för. Vi bestämde oss för och såg att pliktsystemet inte var rätt svar. Det var inte ändamålsenligt längre. Därför att dels så behövde vi inte så många. Vi behövde en högre kvalitet och högre kompetens. Och vi behövde
soldater som kan användas inte bara på det egna territoriet. Det var de tre huvudskälen till att vi valde att göra plikten att genomföra grundutbildning vilande. Och det har också glömts bort lite i debatten. Det som nu pågår är ju ett införande av det här systemet. Det är en utmaning i sig att hantera helt nya personalkategorier. Mm. Alltså vem ska göra vad? Det ställer kanske rollerna lite på ända också. Mm. Vi har inte bara nya soldatkategorier, vi har ett flerbefälssystem som är under införande också. Rekryteringen går bra, men det är klart att det finns utmaningar, inte minst i att behålla personalen tillräckligt länge, att man fullgör sina kontrakt och att vi får ett flöde. Ett bra inflöde, att man är kvar så att man verkligen hinner bli duktig och inte behöver utbilda allt för många nytt på nytt hela tiden. Och sen också att man kan få, väljer man när man är färdig då som kontinuerligt tjänstgörande soldat, att vi kan få ett flöde in till de tidvis tjänstgörande. Och det som är positivt och som Försvarsmakten har rapporterat ifrån förra året är att man ser att av de som har slutat, av de heltidsanställda, de kontinuerligt tjänstgörande, så är det 40% som faktiskt kommer tillbaka i ett återflöde. Antingen som tidvis tjänstgörande eller som hemvärnssoldater. Och jag skulle vilja se att det är ett erbjudande från Försvarsmakten att man kan faktiskt ha ett livslångt, eller i alla fall arbetslivslångt engagemang i försvaret. Och det kan skifta över tiden beroende på ålder, beroende på familjesituation, beroende på intresse. Men man ska liksom inte behöva lämna försvaret och smälla igen dörren, utan hålla den på glänt. Men du ser inget incitament idag för att ändra det här systemet, utan det är på rätt väg? Det är på rätt väg, men däremot tror jag att vi hela tiden måste titta. Försvarsmakten själva, rekryteringsmyndigheten, och att vi från politiskt håll är beredda att göra justeringar så att vi uppnår det vi vill ha, nämligen hög kompetens, att man stannar kvar i sin befattning tillräckligt länge och att man också kan tänka sig, som sagt, att komma tillbaka i en annan form så att vi får de vi behöver. För utan personal, ja, men då kan vi ha fina planer, vi kan ha jättefin materiel, men vi måste ju ha människor som löser jobbet. Och här tycker jag man ska vara ödmjuk, det är stora förändringar. Då får man beredd att justera efterhand, men en återgång till det gamla, det vill jag inte se. Det finns en hel del som har nämnt RB5 i sina frågor, alltså regeringsbeslut 5 som kom i mars 2013, förra året alltså. Och den vanligaste frågan är, kommer RB5 genomföras som beslutet ser ut just nu? Mm. Då måste man klart för sig vad bakgrunden var. Och det var ju att Försvarsmakten kom in med underlag till departementet som visade att man hade då väldigt ökande lönekostnader. Man såg framför sig att man i nivå skulle ligga 1,3 miljarder kronor över det som tidigare var planerat. Och det stämde inte heller överens med de underlag som vi hade fattat besluten i inriktningspropositionen, i det inriktningsbeslutet som riksdagen fattade. Och vi har analyserat det här underlaget. Det handlade dels om personal och det handlade om delar på materielsidan också. Och vi har ju tittat på detta i dialog med Försvarsmakten och vidtagit dels åtgärder att höja anslaget till personal och övningar, nämligen förbandsanslaget. Sen har vi givit i uppdrag åt Försvarsmakten att se över de här befarade lönekostnaderna så att man skulle komma ner i nivå. Så det är inte en besparing, det är inte en neddragning av ett anslag, utan det är att se nu över hur ser de här, försök få ner de befarade lönekostnaderna fram till 2019. Och det tredje handlar om att vi också sett över styrningen av Försvarsmakten och den ekonomiska styrningen så att man inte ska hamna i sådana här överraskningar. Mm. Så RB5 ligger fast? Ja, så vi måste som sagt se det som en helhet. Regeringen måste ju reagera när vi får in den typen av underlag. Mm. Om vi har en myndighet som anmäler helt andra nivåer på kostnader så måste vi göra någonting åt det. Och då har vi tillfört mer pengar. Det är ju grundläggande. Och sen har vi givit uppdrag att se över då vad kan man göra för att komma lite närmare. Mm. Sen har vi nu samtidigt ju aviserat stora ambitionsökningar, vilket vi hoppas vi kommer att få stöd för i försvarsberedningen, eftersom vi ser att
vi behöver genomföra reformen i en högre takt än vad vi hade kanske tänkt från början. Mm. Omvärldsläget tycker jag understryker vikten av det. Och vi ser också behov av ytterligare förstärkningar. Och då gäller det att ha en organisation där resurserna verkligen satsas på rätt saker. Och att det finns en förutsättning för att öka ambitionerna i den takt som vi vill i alliansen ser framför oss. Där vi ser att ifrån dagens nivåer så ska vi hamna 5,5 miljarder högre framåt 2024. Och då handlar det både om att satsa mer på personal, det vill säga löner och övningar, och mer på materiel. Mm. Jag tänkte plocka in lite frågor från er som sitter här. Så att är det någon som har någon fråga som man vill ställa, så är det bara att ni ger mig en signal. Så plockar jag har några minuter till godo nämligen. Medan ni funderar så kan jag ta en fråga till som har kommit in från vem, eller vi plockar in dig först här. Tack. Sverige har i och med solidaritetsförklaringen, eller solidaritetsdeklarationen, lovat att kunna ge både civilt och militärt stöd till andra länder i en kris eller konflikt. På vilket sätt har Sverige idag förberett sig på att införa löftet? Mm. Det är ju den solidaritetsförklaringen som vi godkände i med riksdagsbeslutet 2009, som är egentligen en förlängning av Lissabonfördraget, där vi sa att det vill vi ska omfatta alla våra grannländer, även de som inte är med i EU. Och så uttryckte vi också väldigt tydligt att i och med detta, det här innebär att Sverige ska kunna både ge och ta emot stöd, såväl militärt som civilt. På den civila sidan har vi låtit en utredare titta på vad finns det för förutsättningar och vad finns det för hinder i sådana fall att kunna inte minst ta emot stöd. Det här är kanske inte så känt. Och där har vi sett att det finns bra planering för detta, men det finns inte minst förändringar eller visumfrihet och så för specialister. På den militära sidan så handlar det mycket om att bli ännu bättre på att göra saker tillsammans med andra länder. Internationella övningar, nordiskt samarbete, och vi har haft stora internationella övningar även på svensk mark, senast i höstas med Northern Coast till exempel, där ju olika förband kan komma till Sverige och öva. Däremot så har vi ju inte uttryckt att om X inträffar i Yland, då ska vi göra det och det. Eller om vi drabbas av det här, så förutsätter vi att, ja, vad blir det då? ABCD, A-land kommer och hjälper oss. Så till del så, inte minst i vårt internationella samarbete, samtidigt så har vi ju inte inte förpliktelser, vi har inte garanterat något land. Däremot så var det viktigt att visa att vi har en ambition i vår säkerhetspolitik. Vi bygger säkerhet tillsammans med andra. Vi är beroende av omvärlden. Andra länder är beroende av oss. Att den här vi är så intimt sammankopplade. Därför så kan vi inte stå vid sidan om. Och det var ett skifte ifrån det som var tidigare. Att vi egentligen bara definierade vår säkerhetspolitik som att vi var militärt alliansfria. Läs, inte medlemmar i NATO. Så att jag tycker att det här var ett bra steg i vår säkerhetspolitiska utveckling som har skett under en längre tid. Sen så tycker jag och mitt parti att nästa naturliga steg i den här säkerhetspolitiska utvecklingen skulle ju vara att bli medlemmar i NATO. Både för att få insyn och inflytande, men också för att faktiskt omfattas av försvarsgarantier. Varsågod. Förtydligande av RBFN och att det inte ska se som en besparing, innebär det att det inte är bindande om myndigheten inser, eller anser att man inte förmår uppnå kraven med de besparingar som ligger? Och om det är bindande, vad är de organisatoriska fördelarna med att skjuta till pengar för personalökningar i ena änden och samtidigt ha ett kvarliggande sparkrav på just personal? Ja, som sagt, helheten är ju när vi fick in ett underlag som gick ut på att någonstans framåt 2019 så skulle lönekostnaderna, personalkostnaderna ligga 1,3 miljarder kronor över det som var planerat och det som var beslutat. Dessutom var det personalramar som vida översteg det som riksdagen hade fattat, vilket grundval riksdagen hade fattat beslut. Och det är ju viktigt att
både att man följer de beslut som jag har fattat, men också att Försvarsmakten naturligtvis har en organisation som är så effektiv som möjligt. Varje skattekrona ska på alla områden användas på rätt sätt. Så att det är ett tydligt uppdrag. Samtidigt så har ju vi också naturligtvis bett Försvarsmakten att beskriva vilka konsekvenserna blir. Så att man kan ta ställning nu. Vi är på väg in i en ny försvarsbeslutsperiod, för det har vi avskaffat, men däremot inför ett nytt inriktningsbeslut. Vilka utmaningar innebär det? Vad är det för förändringar som vi ser framför oss? Och då har vi varit tydliga med att det är en ambitionsökning. Och självklart gäller det att komma in i den här ambitionsökningen på ett så bra sätt som möjligt. Men vi har höjt anslagen 2 år i rad, och de beslut vi har fattat, bara de i sig, innebär ju 500 miljoner kronor plus 300 miljoner kronor från internationella insatser 2017. Det är ju en trappa upp, och det är redan där 800 miljoner kronor på personalsidan. Vi ska... förutom de ökningar som vi nu föreslår, så att de är ju redan, de beslutade för nästa år, och sen så finns de med i den här, i vår finansplan. Vi ska alldeles snart runda av, men jag vill hinna med en fråga från Karlskrona. Frågan lyder: varvet i Karlskrona har under mycket lång tid varit huvudleverantör av marina enheter till svenska flottan, även om detta skett genom olika ägarförhållanden genom tiderna. Hur ser regeringen på Karlskrona varvets framtid att fortsätta vara flottans huvudleverantör? Och hur ser regeringen på de arbetsmarknadsmässiga förhållanden som en större förändring skulle medföra? För mig har det under den här tiden varit väldigt viktigt att se till att vi kan både behålla och vidareutveckla vår marina förmåga, och särskilt då på undervattensidan, som jag gissar att det är inte minst det man menar. Det vill säga att vi har fattat beslut sedan tidigare att vi både ska anskaffa nya ubåtar och halvtidsmodifiera 2 av de existerande. Det här är ett beslut från 2010. Men det visade sig i FMVs förhandlingar att man kunde inte hitta en industriell lösning som fyllde de krav som Sverige har ställt. Nu har regeringen väldigt tydligt till riksdagen nu visat att det här är ett så viktig kompetensbas, en så viktig förmåga för Sverige, ubåtsförmågan för vårt försvar. Så att det är ett väsentligt säkerhetsintresse. Och vi hoppas ju nu att det ska kunna finnas förutsättningar för en industriell lösning som gör att Försvarsmakten får de ubåtar de behöver, både i form av nya ubåtar, men också att kunna på olika sätt se till att de ubåtar vi har, att de kan vara i drift så länge som möjligt. Och det här är som sagt en avgörande förmåga. Vi pekar ut det som ett väsentligt säkerhetsintresse och hoppas nu kunna se en industriell lösning som gör att försvaret får de förmågor de behöver. Och för mig som försvarsminister så är det helt avgörande och det helt styrande, det är att se till att Försvarsmakten utifrån sina operativa behov får den materiel de behöver. Mm. Avslutningsvis då, många som följer det här nu, den här sändningen och webbinariet, är ju studeranden och har stort intresse för försvars- och säkerhetspolitiska frågor. Jag skulle vilja fråga dig om du har något medskick att göra till alla dem, och om hur ska man kunna kanalisera sitt intresse på bästa sätt? Ja, det kan man ju dels göra genom att studera här såklart. Man kan ju engagera sig i andra organisationer, man kan engagera sig i politiska partier, eller man kan naturligtvis också engagera sig i Försvarsmakten eller någon av försvarets frivilliga organisationer om man har intressen åt det här hållet. Oändligt med möjligheter. Ja. Men det får jag tacka dig för att du kom hit. Stort tack, Karin Enström.